Då står vi här tillsammans med grabbarna som budade hem aktionen för Musikhjälpen. Och vilka har vi med oss? Jag heter Robert Nilsson och kommer från Stockholm. Och jag heter Jarl Riksling, kommer från Stockholm. Jajamän. Dagens tävling kommer gå till så här. Jag är i lag med Jarl och ni två är i team. Yes. Vi ska dra minst en gädda var. Och det lag som drar de två längsta gäddorna, de tar hem vinsten idag. Stämmer. Jag tycker vi drar ut i båten. Sätter vi igång. Jajamän. Let's fish. Så där, då är vi igång. Och förutsättningen idag är väl soligt och ganska blåsigt. Idag var det kallt i natt. 2 grader ungefär, så att jag tänker ju längre dagen går kommer vattnet bli varmare, då tror jag vi kommer få bättre fiske. Kört några kast, nu ingen fisk än. Men jag tror på Robert. Han ska dra sin första gädda nu och vi ska vinna idag. Men jag börjar med en scout swim, får vi se vad som händer. Så då, jag slänger på en lazy jerk. Grabbarna har börjat fram i båten, dragit några kast. Tänker långsamt fiskat, göra lite långa vevstopp. Då borde det kanske kunna kliva i en gädda på det här. Vi ser. Ganska mycket vind idag, så vi skickar med medvindskast. Där, riktigt långt. Där sitter första, Team Jarl. Nu har vi vår första centimeter förhoppningsvis. Den inte landade än. Ja, men du, jag kan säga att det här spöet böjer sig inte för en liten fisk. Det är en stor fisk? Ja, det känns bättre, så måste jag säga. Vill du ha hov? Nej, jag tror jag kan ta den för hand. Det här är stort. Lazy jerk. Annars har den sugit fast någonstans. Nu sitter den fast, kan jag säga. Nej, det är en stor fisk. På riktigt? Eller? Nej, du ser, det är ju fan hela jävla tångbältet. Så liten är väl inte? Ja, det är väl en 70 fisk. Men han har hittat, han är ju träd. Han hittar ro. Nej men. Fan, är det han? Meter räknas. Fan, är det han nu? Alltså. Han har fastnat i en näckrosrot. Jajamän, då har vi första. 68 cm. Riktigt kul. Tog på en lazy jerk. Långsamt hemfiskad. Den ska få simma hem. Gör vi sådär. Jajamän. Perfekt. Första fisken i båten. Sitter min andra. Klev på en tailjig. På första kastet eller? Nej, tredje kastet med den. Jag tror att det här är nog samma storlek som innan. Utan rot den här gången. På andra sidan. Eller? Den var lite större. Jo, det är bättre. Det är 80. 80, han kommer slåssna tror jag. 70 i alla fall. Jajamän, där klippte en till. 80 cm höjer jag mitt snitt då. Så nu är det upp till dig om vi ska få mer längre fisk. Ja. Men riktigt kul. Långsamt fiskad, tailjig. Tog ute på det lite djupare. Ja, säger vi. Snyggt jobbat. Ja, tack. Bra! Bra där, där sitter den. Robert, det går åt helvete på. Oj, oj, oj. En liten parvel. Kommer dit ord. En liten parvel. Ja, det blev en liten 55 cm som fick åka tillbaka väldigt snabbt. På Spotted Bullet Lazy Jerk. Såklart. Jajamän, snyggt. Bra jobbat, gör en sån där. Bra. Snyggt jobbat. Fan bra. Nej. Vad svårt att leta det.
halverat i droppen. En 64. Som är väldigt trevlig att få. Ja, tillbaka med dig. Snyggt! Det ofrivilliga stoppet. Du skulle kolla på mig och prata. Ja, det är det. Idag är det droppet eller liksom i vevstopp. Det här är hotspot alltså. Det här är ja, det. Den här viken får vi alltid fisk. Jo, det var därför som jag tänkte på det nu när jag när vi kom upp att jag ville ha en jig som jag kunde lägga med. Exakt, den där det är liksom... Vi har kastat den för 25 gånger också. Oj. Det där är ett bra kast. Där har du inte kastat. det har faktiskt rätt. Vad har vi här uppe? Jo, det är Linkans bete. Och vart är Linkan då? Han stod där nere. Vad fan, är du på land eller? Ja. Vågar jag kasta den ner i båten? Går sönder? Jag satt min första appen idag. Första kastet med makraber. Han knappt landa. Skapa gärna. Sådär, så att äntligen vår första. 75 cm, tog på en macrubber. Första kastet faktiskt, så att det här var behövligt för oss. Nu ska vi simma hem. Bra jobbat! Snyggt! Rickety Roads. Första kastet. Kolla, kolla Linus! Sådär då, då drog Team Robert fisk nummer två. Mindre än den första och nu måste Robert dra en så vi har varsin på pappret. Det är de två längsta som, eller den längsta var som räknas. Så jag ska få gå hem. Bra jobbat. Nej. Bra. Fjärde fisken på. Gädda på gädda, den här kan kanske vara bättre. Eller? Nej. En glad. Ja. Han var på en gång innan. Gädda på gädda. Det funkar. De påminner ju varandra i färgen. Faktiskt. Lite lunch. Det blir marinerad fläskfilé med lite olika grönsaker i tacobröd med lite såser. Och där har vi stekt på en vilthäll från Royal Steel. Funkar utmärkt. Vi kan behöva lite käk nu. Det blåser på ganska mycket och
fiskarna har börjat komma igång lite nu på inte lunch. Vi hoppas att de stora kommer plocka nu efter maten. Så nu käkar vi lite. Kolla den här rullen. Det är som king tacos. Fast med lite finare kött. Riktigt bra. Linkan lämnar receptet nere i beskrivningen. Kan du få med en riktigt fin lunch ut på sjön. Det behöver inte vara så svårt. Det här var jäkligt gott. Tack Linus. Ska vi dra upp en gädda så att vi vinner den här tävlingen. Nemas problem. Så är det faktiskt. Vi käkar lunch nu. Och målet nu är ju att Robert ska dra sin första gädda. Och vi behöver ju en, att han drar en fisk så vi kan ta ledningen från grabbarna där fram. Min första gädda någonsin för övrigt. Ja, exakt. Han har aldrig fått gädda någonsin. Uff. Vad var det som hände? Nej, jag tappar den. Nej! Jag tappar den. Nej, jag var så jävla glad. En sekund alltså. Men nu vet jag att ja, det finns här. Det finns en firre här alltså. Ta han. Jag ska ta han. Få till Gemma. Oj, ja, du såg att han hade den på? Ja. Vad glad han blev! Ja, det är som ett barn på julafton. Det där var kul. Så då, tog jag min femte gädda för idag. På en Westin Swim. Jag stannade till betet här vid båten och på riggan kameran som skulle filma lite framåt för det är lite action där framme. Då kom man och klippte den. Jag har varit helt förvånad. Det höll spöet i fel hand. Riktigt kul. Jag tror inte att den här höjer oss i tävlingen. Nej. Den är lite för kort, den 80 cm. Man ska få simma hem. Det här händer. Vad säger du? Missar två fiskar nu? Ja, jag gav den till honom. Alltså, jag kände så här. Jag var fan, jag tyckte synd om han. Ja, jag vaskade den liksom. Så ja. Jag ska hämta en större nu. Okej, mina vänner! Glöm inte att veva nu. Glöm inte att hålla spänt hela tiden. Vem har en firre här? Det är bra, så. Han vill ha kamp. Han vill ha kamp! Oj. Kom hit, man ska få upp det jävla också. Oj. Om jag har en firre. Är ni med? Nej. Sitter inte så bra. Jag har han. Ha kvar den här jävla båten nu alltså, det kan jag säga. Du har tagit din första gädda. Ja. Du har tagit första gädda. Team Robban. Avancerar. Adderar 77 cm till vinnarlaget just nu. Tack så mycket. Tack. Det är dags för dig att återvända. Tack så mycket. Så jävla skönt. Jävla bra. Nu ska vi fira här att han får sin första gädda någonsin och ett PB. Så vi knäpper upp den här vet jag. Skål! Bra jobbat! Bra jobbat!
kul att ni kom hit också. Ja, kul att vi fick komma. Måste ha landat på gäddan alltså. Du, ja, han är felkrokad väl? Är det en brax eller? Oh, jävlar vilket stånk. Han är felkrokad tror jag. Ja, jag tror det är en brax. Nej, det är en gädda. Och i munnen. Fan, han måste ha landat i den här. Ja, ah, där. Där. Jag spelar ju då. Nej. 73 cm. Inte den här. Den här höjer inte oss heller. Riktigt roligt. Kastar ut. Jiggen hinner inte mer än landa, ta några vevtag och så högg det. Tack för fighten. Ska få simma hem. Jajamän. Vem har en pirre? Ja, den tror jag är bra. Och den är jättefin. Ja, den där. Oj, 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 oj. Jag tror det i alla fall. Vilken valross. Oj, oj, oj. Det är en PB igen alltså. Ja, det här kan vara en nytt PB alltså. Åh, kan... oh, nej! Du fick fighta den i alla fall. Ja, jag fick fighta den alltså. Fan. Jävlar, jag fick känna den. Jag fick se den i ögonen. Jag fick se den i ögonen. Tiden tog över och jag släppte tillbaka den alltså. Det blev too much. Too much. Känslorna kom där. Känslorna tog över. Här får du ändå. Ja. Fan asså, alltså, den var bra där. Den var ändå bra. Det var en fin fisk. Det var en fin fisk. Bra jobbat. Det där var inget dåligt hugg. Oh, den är fin. Åh, han sitter jättedåligt. Han sitter jättedåligt. Ja då. Åh, han snöras nu alltså. Alltså, jag är alltid med makt. Åh, han sitter dåligt. Han är så jävla dåligt. Vänta. Jag har den. Åh, så viktigt! Så viktigt! Åh, jävla viktigt. Han satt ganska hårt faktiskt. Åh, jävlar! Oj. Vilken jädda! Fyrre. Jajamän. Vad händer? Så där då. Ja, 99 eller 100 centimeter. Riktigt fin gädda. Grattis. Duktigt nöjd. Ja. Tackar. Så värd. Kämpat hela dagen. Vill du känna? Ja, han är fin. Vilka ögon va? Va? Så jävla bra. Den har känts satt fint. Ja, ah. Fan, grattis jävla. Tackar. Den är riktigt bra. Jajamän, kliv sjunde gäddan på för mig. Jag vet inte om den är bättre. Nej, det är en liten rackare till. Men kul i alla fall. De har kommit igång här nu. Eftermiddagen. Kvällssolen. Inte jättedålig. Ganska bred. Sitter fint här. Kom igen. Där har vi. Får på att släppa tången. Ja, jäklar. Där har vi den. Välkonditionerad. Kul. Får simma hem. Bye bye. Det var kul. Den räcker till. Då är dagen slut. Och det har väl varit en händelserik dag, tycker jag. Allt från storm och hagel och solsken och ja, allt har vi varit med om idag.
Men hur gick det för er idag? Ja, hur gick det? 180 centimeter. Ja. Ja. Och du fiskar. Drog en jävla massa fisk för er. Och jag fick massa och du drog en lång. Ja, en 100. Riktigt bra. Och gick det för oss då? Ja, vi fick ihop 152 centimeter gädda. Så vi är det vinnande teamet. Ja. Bra jobbat. Grattis. Riktigt bra jobbat. Tack. Ja, grattis, grattis. Tack. Bra, bra gjort. Men ett stort tack också till Hotell Fängelset som ni ska sova i natt. Så där kommer ni få se lite bilder från. Och även till Abu Garcia som sponsrade grabbarna med varsitt fint spö. Riktigt fint. Jamen. Och har du gillat det du har fått titta på idag? Glöm inte att tumma upp klippet en extra gång för grabbarna som betalade för musikhjälpen. Prenumerera inte på YouTube-kanalen. Börja gärna göra det så missar du inte nästa avsnitt som kommer. Till nästa gång, skitfiske på er allihopa. Let's fish! When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. See the moon side by side and through and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy.